Idag begravdes musikern Ted Gärdestad i Silverdalskapellet i Sollentuna. Dörrarna var öppna och ett par hundra personer hade kommit för att ta farväl. Familj, vänner och många av dem som älskade Ted Gärdestads musik kom för att ta ett sista farväl. Och det lilla kapellet där begravningsakten hölls fylldes snabbt. Officiant var Per Ragnar som var Ted Gärdestads vän under många år. Och de dikter han valde att läsa speglade sökaren Ted Gärdestad. Mitt liv var en het film. Men ett har jag funnit. Och ett har jag verkligen vunnit. Vägen till landet som icke är. Han var verkligen en sökare i ordets ärligaste mening och ville känna kärlek och ville ge glädje och ville uppleva att livet är vackert och ljust. Men det fanns hela tiden krafter som bitvis var starkare. Men ljuslängtan fanns där oavbrutet. Silverdals kapell fylldes av musik, både Teds musik och annan. Han hade en sån otrolig kraft både som person och i musikerna. Så att, och melodierna är så starka. Och sen ihop med texterna. I början kanske jag tyckte att texterna inte riktigt stämde. Men nu när man har fått perspektiv och fått lite distans så är de otroligt. Det hänger ihop så otroligt bra tycker jag. Bland blommorna och kransarna fanns flera kända namn, men även många av dem som lyssnat till Teds musik genom alla år ville hylla honom en sista gång. Vad betyder Teds musik för dig? Jättemycket, jag tycker jättemycket om den musiken. Väldigt fin, väldigt fina texter. Mm. Har du någon älsklingslåt? Svårt att säga, jag tycker om alla, i stort sett alla. Mm. Har du någon sån där låt som du tycker att han, som du tycker är extra bra? Jo, det är Jag vill ha en egen måne. Speciellt den. Där samlar jag tillsammans.